går ganska snabbt att få det. Nu är du nog i bild. Välkommen ska ni vara till Lagna Beta Kölvto. Vi har en ny studio, men här är samma skit. Nej, vi kan ju säga som så att vi fick inga kulturfondsstöd för det här. Det är inte heller satan. Nej, men nej, jag ska inte svärna. De tyckte väl att det inte liksom höll så hög kulturell standard det här programmet. Och sen var det Riss står och pissar. Och pissar. Och där ligger han i soldaten fullt synlig. Fullt synlig. Extremt synlig. Jag tycker nog att höll standarden för att vi bokstavligt talat marknadsför österbottnisk kultur. Men det är tydligen inte bra nog, hej! Han säger, ja men du tittar, det är brottsligt att titta på när någon kackar. Du ska inte filmta en kacka. Nej, men filmen vi har skådat på idag heter Den gamle och hatet och producerades av Film i Österbotten, precis som Kaistinen. Som vi inte behöver prata mer om idag. Men ja, den här filmen hade jag alltså skriva manus till, sa jag här. Vill du berätta vad han inleds med? Ska jag berätta vad han inleds med? Nej, jag kan ju säga som en färsk tittare att jag börjar med att en gubbe är sur och sådär. Jag tycker det var en ganska bra replik till det i början som jag glömde bort redan. Nå, hur är det annars då? Det kan bara bli värre. Så det är alltså ganska bra? Nej. Att det skulle nog kunna vara värre, så, men att man som fick ju intryck att det är nog ganska skit redan. Och tycker jag som ganska bra så det är något påpassligt i dessa coronatider. Att nog skulle kunna vara värre nog, men att... Och hans son är med där då, som är taxichaufför, får man se i början. Spelas av Jonas Bergqvist. En yngre Jonas Bergqvist. Allihop är ju 10 år yngre än vad de är nu förstås. Och det ser ut inte som är 15 år yngre. Så. Men det visar sig att gubben har vunnit pengar på lotto. Och då får han en stroke. Finns det förklara här manus varför han får en stroke? Är det för att han är glad eller för att det är bara för mycket eller vad är det? Nog för att han var glad. Han tål ju inte. Han är tål ju inte att vara glad, så att det är coolare. Nej, man får ju fram av läkaren sen som kommer dit att läkaren säger att du kan ju gärna prata med honom, att prata om någonting han tycker om, men han säger att pappa tycker inte om någonting. Så när han får Det var så obekant intryck det till känd glädje så att han inte riktigt klarar av det. Precis. Ja. Nej, men de tror att han inte ska vakna mer, men pojken märker ganska snabbt att ju när han pratar om något som pappan hatar, så då börjar hans hjärta slå hårdare. Jag börjar pipa i andra maskinen. Ja. Tågpersonal. De tyckte ju illa. Och polacker. Jag tyckte det var bra att ni fick sån innan. Det såg ganska professionellt ut alla denna sjukhusutrustningen där. Ja, och jag var väl lånat från Vasas centralsjukhus. På han tiden behövde för ju någon som var sjuk, så det var ju bara, ja, men ta det inte. Ta det då. Ja. Jag menar, ta det som intensivvårdas gärde. Ingen skojigt. Vad ska intensivvårdas gärde? Ingen pandemi på gång som sagt, så är bara nog det. Men vet du, om 10 år. Nej, men så filmen bygger ju ganska mycket på att han försöker hit. Han försöker göra värre och värre saker. Han pratar om att hans dotter har en invandrar. Alltså barnbarnet har en invandrarpojkvän som han kallar för Abdullah. Han tar in honom i en ganska, ganska pinsam scen. Och det känns som en scen som inte man skulle ha gjort. Man skulle inte göra han det ena med redan. Fast man förstår allt. Ja, alltså, jag är bara 10 år gammal, men jag tycker att det känns ganska opassande idag. Men att det är ju han innan det fröjdefulla musiken i bakgrunden till sån lättare uppställning. Att nej, det är rasistiskt det här. Det är ju roligt. Hon har med sig sin pojkvän också. Abdullah. John. Ja, de är ju inte gifta eller så. Men de gifta nog sig snart. Då är det bra att pappa har vunnit på lotto, så får de ärva allt. Ja, för ingen av dem har jobb eller så. Båda två går på socialbidrag. Pappa. Shh. Titta. Det funkar. Och tack vare pappas pengar så har de möjlighet att öppna en pizzeria.
Pappa! Pappa! Är du där? Nu är man lite känsligare med sånt och man vill inte ha superrasister som inte... Som, om inte de är... Om inte de bättrar sig direkt. Eller de får ett stein i huvudet för att de var rasist. Nej, men i alla fall att som, hänger som en viss story-ark där, att det är ju ganska korta film det här, så att det är ju i princip idén att, att han försöker till göra en pryd så att han vaknar upp, och så vaknar han upp då, och så slänger han ut tvn och så spelar det in en sån där reportage för lokal tv om det här när det transsexuella eller vad kommunist-transvestitan. Transvestitan, ja. Det är ett ord som inte man får använda mer. Nej, det känns ju lite ofräscht redan, tycker jag. Kommunist, transvestiterna, och den har fått ett enormt stöd i hela landet. Det är jag som har lagat, det är jag som har skrivit på. Det är ju som är poängen. Han säger att liksom, är för att en gammal gubb känner igen det ordet. De sänder ju inte ut det här i Malax TV på riktigt. Jag spelar in det på VHS. Tyckte det var roligt. Ja, no. Men i alla fall att det är ju en viss story arc med den här huvudrollen och gamla gubbin. Att sent där i slutet att den säger att han inte har sagt att han älskar frugon på 30 år eller någonting. Och att tydligen lever under frugonen för att han ringer frugon och så säger han att han älskar runt. Så att det är ju så det ena lite att ja, man presenterar den som en ärkerövhålsrasist, men så ser man där det finns en liten, liten ljusglimt i hans själ. Då är det bra. Då är det okej. Okay. Ja, jag ska inte fråga manusförfattaren nu, vad är för budskap i den här filmen? Vad är det för budskap i den här filmen? Det här var regissörens idé till ett slut, att han ringer upp frun och säger att jag tror det är på något sätt att de ger väl upp. Jag tror att de ger upp på något vis i originalslutet. Men det är ju ett mycket kraftfullare slut. För man sett, om man nu har skrattat åt några av de här roligheterna då. Karar klär ut sig till kängar och sånt och sånt. Så sätter man ju lite i halsen när han säger att jag älskar dig och dör. För det är ju de två kraftfullaste sakerna man kan göra egentligen. Men här var, jag tycker det var bra gjort av regissören att komma på här slutet. För det var bättre. Okej, jag hade inte skrivit ett så bra slut. Nej, men som sagt, det blev ju en liten berättelsebåge med Andena. Lite karaktärsutveckling fick han i gubben. Ja. Så att det var ju bra. Doktoren fick ingen karaktärsutveckling alls. Hon var ju jätte... Nej, och inte Andena den jobbiga studerandet här heller. Han det, just det. Jag kan ta hand om honom. Bra. Då blir det mindre belastning för sjukhuset. Belastning? Ja. Han är praktikanten som... Ja, han är som just det. Vem? Jo, precis. Ja. Nej, han var... Han, men jag minns inte exakt vad jag tänkte. Jag tänkte bara att jag ska inte förstöra den här filmen. För dottern är ju desto bättre liksom som person. Jag blev glad nu när jag såg det här att hon... ja, nu slocknar vår lampa. Ett sånt som jag hade bara laddat den medan vi såg på filmen. Nåja, det spelar väl inte så stor roll egentligen. Oj, de har inte hög produktionskostnad. Du kan inte se på det här nu. Se ut någonting. Det är bara dåligt i lysrörsljus igen. Och jag förväntar mig mig. Om det ska vara en kulturstyrd som ska vara råd. Med att betala elräkningen som krävs för. Jag tror det var en kamera i den här lampan och tanske lite lys mitt hjärta. Ja, nej men hej. Vi väntar en stund till så slocknar något dem. Men idéerna. Vi fick ju lite kritik för den här filmen av Claes Fransberg på Vasabladet som var han i filmkritiken som hatar alla filmer som kom ut för allting var så amerikaniserat. Han tyckte bara om... Kände han igen sig för mycket i den här filmen då kanske? Kanske. Det kanske är lite obehagligt då. Men produktionsmässigt så tyckte jag fanns en ganska klar linje där att det början innan den första vignetten med kaffe, koka och allt det ena så var många olika kameravinklar så det ena. Jag tyckte jag var som ganska oj, det såg ju riktigt professionellt ut. Men sen så alltså blev det lite för informiga kameravinklar tycker jag att det skulle kunna vara lite mer. Som en gång ser en sån ena portient som rivas sönder den andra lotto. Ja, han river sönder lottokupongen där på slutet. Ja. Som... Och så alltså, jag visar inte riktigt att det är något som man måste som tittare bara som anta att det
han ena lotten arrivet för att visa lite närbild och sådana grejer att det skulle kunna vara ja, precis. Lite mer dynamik i bildspelet. Ja, han man får lite, ja, det blir lite enformigt nog på sina sätt. Ja. Då jag tänker tillbaka på den så kommer man ju mest ihåg det här att han sitter i Malax TV. Det som är ju den mest klaraste bilden, för där händer det som mest. Eller Malax TV-scenen var inte i manus annars. Eller det var någonting liknande som skulle hända. Det var ett riktigt Malax TV-ankare som hände. Det var ett riktigt Malax TV-ankare. Men han såg ju till då att kamerabomen skulle vara i bild på Malax TVs produktion. Att det skulle, han ville få det dåligt, vilket är lite elakt. För Malax TV tycker vi ju om, ja. De gjorde ju en bra film i alla fall. Men om man ska sammanfatta det här då, så tycker jag nog att man kan se det här en annan kort film. Jag vet inte om det är någonting som jag kommer till sitta och fundera på ikväll heller. Men att jag blev ju ett argo till sige. Men så det är helheten. Och Boris Brenns prestation och allas prestationer liksom så helgjutna nog. Ja, det här kamerarbetet. Ja, förutom han är en praktikant inte att han tyckte nog inte sålde en riktigt övertygande bild av sitt yrkeskunnande. Nej, han bara gömde sig bakom en säng största delen av tiden. Han hade ful frisyr också. Ja. Bara och klipp sig. Men det är ju just med kortfilmer att det är så mycket som saknas kanske, som man skulle kunna bege sig lite djupare i om det skulle vara en annan film. Som Zack Snyder cut och 4 timmar. Det är bara olika saker som hatar i 4 timmar. Och fördela i 6 kapitel. Det finns ju... Och filma i 4:3. För att den ursprungliga visionen är skap på IMAX! Jo. Jo. Det skulle nog kunna vara värre.